Sveriges Radio, program 1. Under den närmaste kvarten spelar nu Olle Jonny. Johnny började sitt program med Pietro Deiros symfoniska ouvertyr Tranquillo. Det blir mera italienskt. Thank you.
Olle Jonny spelade nu några svenska folkvisor och danser i eget arrangemang. Johnny som spelade, och han slutade med en av sina egna kompositioner, Lycklige Henriks polka.